شالوم شالوم بلوصات بيتسب እግዚአብሔር أملاخ كمي تصنيحكم حيسن جز فشاملين جز فريد وارمير كبرن እግዚአብሔር أملاخ يكون لوم دما نابز حدش ورح سلسته قعب سلاماتكم الآرات جود وجود أطاقت أستيدن تريد مونادن نفس وقف أوارح እግዚአብሔር أملاخ أبيوتكم حدش نجر نمقبار زهبكم ناي أملاخ وهبتين وواري مونا سوم جود يور أستي إنقوبا فاتويسكا كنا ليفايدو نفس وقف معالتي نفس وقف ساعات كاب እግዚአብሔር نحدش نجر توهبو ناي كبر جزيهمي varje minut, varje dag det är en ny härlighet som Gud gör oss för att vi ska kunna uppleva vem han är. لوم دما نايزا أتينا يزلنا ورح سلسته قالك نباكمينا Och idag ska vi ge er ordet för den här månaden som vi har gått in i. ورح سلسته ناي أمنت ورح ناي. Tredje månaden, mars månad är trons månad. زور حزي أزيكم صغيتكم أتوكيركم كتحسبوا زولكم أمنت زبل نجاري. Och den här månaden, något som ni behöver tänka extra mycket, det är tron. مخنياتو زور حزي بتا أملاخ أوشتكم زقمتا أمنت تعبيل ورحي. Och det är för att den här månaden, det är månaden ni växer med den tro som Gud har lagt i er. مجمرتا سلا أمنت كتحسبوا زدلي نفس وقف كريستيان زتقبلنا يو أمنت هلنا. Och det första som jag vill att ni ska komma ihåg, det är varenda en kristen har fått en tro i sig. مغنياتو مصحف قدوس كوميز بلا بيهودا. I Juda brevet står det så. يهودا معرف حدا. I Juda kapitalet. كابتل سلسته كم بالكمي. Från vers 3. أنتم فقراتي بزعبا حبرت مدحنا بكل قناعات كتصحفوا لكم مسدليخو بتحنسى أن قدوسان التوهبت أمنت كتقادلوا صحيفة خمخركم نايكدي كونني. Och det står: mina älskade, trots mina stora iver att skriva till er om våra gemensamma frälsning fann jag det nödvändigt att skriva och mana er fortsätta kämpa för den tro som en gång för alla har överlämnats åt det heliga. كابتن قويتانا يسوس كريستوس آمينا داقم زتولدنا لا معالت جميرنا كسحنا يمدرقو عزونا نود كودأنا زخل تبقى قدلخ قادلنا تبقى قياخو قينا زخل أمنت بمنفس قدس أوشتنا أتيناي. Så från den första stunden vi tog emot Kristus i våra liv tills vi ska lämna den här stunden att vi har kämpat vår goda kamp, vi har fått av den heliga ande tro i oss för att kunna klara av den resan. بزا أمنت زي أينا قيانا نود. Det är genom den här tro vi kommer klara av vår lopp. سلازي بزا حنسا بستقبلنا يا أمنت قيانا نخلود إجن نزا أمنت زي أبتصبح ماين داستنا كنعبيان كنبرتعلاني قبلنا. Men för att kunna fullborda loppet genom den här tro behöver vi alltid vattna den, göra så att den växer i våra liv. مصحف قدس كزارب كله رومي معرف عسرته. I Romarbrevet kapitel 10 vers 17 كم زيلو تقص عسر شوعته بأرسي أمنت كم مسمع بقال كريستوس يقول. Och det står: alltså kommer tron av predikan och predikan genom Kristi ord. سلازي زور حزي أبيناي بوتايو أمنتكم زفتن زولو أبيناي بوتايكم بأمنت كعبي تدلي زولهم مجمرت أفلتكم. Och den här månaden, det ni behöver göra är, ni behöver se själva i vilket område är det ni prövas och vilket område är det ni behöver öka er tro i. أو أي situation نهيوتكم كنتات نهيوتكم يكون بأمنت كسعرو تدلي زولهم. Vilket område i era liv är det som ni vill övervinna genom tro? أبو أمنتكم أبرتعون أعبيون. Och i det specifika situation ska ni bygga er tro och låta den växa. نتنجرتي أمنتكم نخعبي أبت نجرتي نعو زخون نايجزي أبي هركال أبزيحكم سمعوا. Så i det situationen som ni går igenom, som ni vill att tron ska växa i, kolla på det och sen hämta Guds ord som kan styrka er för att övervinna de omständigheter. سلازي أزور حزي إتأباكم زلا ناي أملاخ أمنت أبهيوتكم لو تختمت سجمت خطوصدولا أفتزدلهم مو إيريا أبو نعو زخون كال أبزيحكم سمعوا. Så den här månaden, det ni behöver göra är lyssna specifikt mer på det ord från Guds ord som kommer få er att växa i tro så att ni kan övervinna varje omständighet som har hållit er kvar. ምናልባሽ ኣብ ሓደ ናይ ህይወትኩም ነገር ጽቡቕ ዝኾነ ናይ እምነት ኣቋም ክህልወኩም ይኽእል በታ ሓደ ግን ጽቡቕ ዝኾነ ናይ እምነት ኣቋም ከይህልወኩም ይኽእል Det kan finnas i vissa områden där ni har bra ställning till i livet genom er tro, men i andra så är det mindre bra.
ስለዚህ ኣብቲ ጽቡቕ ዘየለ ትብሎ ነገር ንዕኡ ዝኸውን እኹል ቃል ውሰዱ Så där ni känner att det inte ligger bra till era liv, ta tillräckligt med ord där så att ni växer i tro för det. ዕብራውያን 11:6 I Hebreerbrevet kapitel 11, vers 6. ብዘይ እምነት ግና ንኣምላኽ ከስምርዎ ኣይከኣልን እዩ እቲ ናብ ኣምላኽ ክመጽእ ዝደሊ ንሱ ከም ዘሎን ነቶም ዝደልይዎ ዓስቢ ከም ዝህቦምን ከኣምን ይግብኦ Och det står så här: utan tro är det omöjligt att behaga Gud. För den som kommer till Gud måste tro att han finns och att han lönar dem som söker honom. ብኻልእ ኣዘራርባ ኣብቲ ኢድ ኣምላኽ ክትርእይዎ ትደልዩ ነገራት ኣብ ህይወትኩም ሲ ብዘይ እምነት ኣይትርእይዋን ኢኹም እንታይ ኢድ ይድብለና ደሎ Som med andra ord det den säger är, där vi vill se Guds hand i vår situation, utan tro så är det omöjligt att se. ንኣምላኽ ንብዓትና ኣይኮነን ደስምሮ ንኣምላኽ እምነትና ይደስምሮ Det är inte våra tårar som behagar Gud, det är vår tro som behagar Gud. ስለዚ መታ ንኣምላኽ ኣብቲ ነገርት ክትርእይዎ ኣብቲ ነገርት ንኣምላኽ እመንዎ Så för att ni ska kunna se Gud i den situationen, lita på Gud och tro på Gud i det. እዚ ወርሒ እዚ ብእምነት ተዓቢሉን ትብርትዑሉን ትገዝኡሉን ወርሕኹም እዩ Det här månaden är en månad där ni växer i tro och regerar genom tro och äger er värld genom tro. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrade. Guds frid.